Nu ska vi anropa en av världens mest svåråtkomliga platser, berget K2 i Himalaya, världens näst högsta berg som anses vara det allra tuffaste att bestiga, mycket svårare än Everest. Där finns alpinisten Fredrik Sträng som nu återigen ska göra ett försök att bestiga berget. God morgon, Fredrik! Ja, men god morgon, god morgon. Hur mår ni? Vi mår bra. Hur mår du? Du har varit några veckor där. Jag mår oförskämt bra, måste jag säga. Kanske man inte får säga när man är på detta berg, vad är det? Men mentala hälsan och den fysiska hälsan är i topptrim. Mm. Men nu återstår ju bara en liten detalj, och det är ju det här med vädret. Och det gillar ju vi svenskar att prata om. Och är man på K2, då är vädret antingen dåligt eller mindre eller mer dåligt. Hur är det just nu då? Är det väldigt dåligt eller... Ja, det har varit en spännande morgon. Det har faktiskt förregnat. Och det är ju någonting som är bekymmersamt, tycker jag, som har sett berg under 20 års tid. Jag har inte varit med om det här fenomenet tidigare, att det regnar på 5000 meters höjd i den utsträckningen som det gör. Och det gör att det bildas små sjöar faktiskt runt omkring här. Så att det är nästan som man önskar att man har en liten roddbåt. Så jag vet inte om klimatförändringen bidrar med detta. Jag vill tro så. Glaciärerna smälter. Det är en helt annan bild här vad jag ser nu när jag sitter här på glaciären i Basmärken än när jag var här 2009. Mm. Var befinner du dig nu? Hur långt upp har du kommit? Vi har kommit som högst till ungefär 7100 meter. Och då har vi träffat på alldeles för mycket snö, så då har vi retirerat. Nu är vi i basläge på 5000 meter. Och för att ge en liten beskrivning av omgivningen, jag har alltså två giganter som grannar. Det ena är ju givetvis K2, Kungarnas berg. Och sen på höger sida har jag Broad Peak. Och de är så höga, 3500 meter rakt upp i skyn. Så det känns nästan som att de håller på att ramla över det. Så att även om det är en stor yta så kan det upplevas även klaustrofobiskt. Så man kan ju ändå fråga sig, du har ju försökt förr, och förra gången du var där så det slutade ju en smärre katastrof för många som var inblandade. Hur känner du nu inför det här försöket? Jag känner mig hoppfull, och sen också är det ju en instruktion erfarenhet efter det som skedde 2008. Och det som skedde då, det var ju att vi hade osedvanligt bra väder. Och eftersom det var så bra väder så kanske man slutade ifrågasätta vad som kunde gå fel. Och det var en del mänskliga fel, tyvärr, som vi kunde ha rått bot på om vi hade koordinerat det tidigare. Och det intressanta här nu när jag sitter här med de expeditionerna som har plats det här året, det är att de tar 2008 års tragedi som en erfarenhet. Och de säger att låt oss inte upprepa det som skedde 2008. Och det gör mig, det inger förtroende, och det finns starka klättrare här. Så det enda vi ber och bönar om nu, det är bra väder. Vi håller alla tummar vi kan för dig. Tack så mycket för att du var med oss. Det är mer som händer i programmet. Martin Forster, psykologen, kommer tillbaka och svarar på era frågor om barn och sommar när de har tråkigt på sommarlovet. Mm.